Linus, två tredjedelar av din debutsäsong i Formel 4 är nu avklarat. Hur skulle du summera säsongen så här långt? En fullt godkänd säsong skulle jag väl ändå vilja ge det. Vi har haft väldigt upp och ner helger skulle jag vilja påstå att vi har haft. Vi har haft som sagt tre vinster under säsongen och ett par pallplatser. Och tyvärr så har vi haft ett par tuffa helger också. Bland annat då första helgen på Brands Hatch och sen nu senaste på Knockhill var också väldigt tufft. Men det är fortfarande tre racehelger kvar så det ska bli intressant att se vad vi kan göra av det. Du har ju haft tre segrar i mästerskapet så här långt. Om man ska titta på en potentiell highlight under 2017, vad skulle du lyfta fram som det där tillfället som står ut i minnet i sånt sammanhang? Ja, i Formel 4-mästerskapet så skulle jag faktiskt vilja säga Croft och den helgen med vår egentligen dominanta dubbelseger som vi hade där. Och det, mer eller mindre, så var det en av de perfekta helgerna vi hade. Snabbast på bägge träningarna, dubbla poles och sen då dubbla vinster i helgen. Så det var en fantastisk helg i det mästerskapet. Men om man tittar på hela säsongen så skulle jag nog faktiskt vilja att det bästa och det som toppar allt är efter debuten på Spa. Det var någonting annorlunda. Ja, du måste berätta lite grann om den, för naturligtvis en Formel 3-bil som du fick chansen att köra på Spa, en betydligt snabbare bil än Formel 4. Hur svårt var det sen att backa tillbaka lite grann körmässigt kanske och tempomässigt när du återvände till det brittiska Formel 4-mästerskapet efter den där premiärupplevelsen på Spa? Det var nog faktiskt lättare än vad folk kanske tror att det är. För alltid så, eftersom jag redan hade kört en halv säsong i F4 och bara en tävling i F3-bilen, så var det faktiskt lättare än vad jag trodde själv att gå tillbaka till F4-bilen. Och det finns faktiskt saker som jag lärde mig då i F3-bilen och F3-mästerskapet som jag tror även hjälpte mig sen då i F4-bilen och F4-mästerskapet. Och alltid så när du provar en lite starkare eller snabbare bil egentligen och sen går tillbaka till en lite långsammare bil, så är det så att du känner att du har mer kontroll, för allting händer så mycket långsammare. Du har egentligen mer betänketid. Så det såg jag ändå som en lärupplevelse. Du måste berätta lite grann, för du vann ju alltså vårt svenska formelbilsmästerskap förra året, Formel STCC Nordic, och tog därefter steget över kanalen till England för att börja tävla internationellt nu i år i Formel 4. Har det steget varit så stort som du hade förväntat dig, och vilka är de största skillnaderna mellan det du har gjort tidigare och det du får uppleva nu i Storbritannien? Både ja och nej. Jag menar, jag hade ju förväntat mig ett stort steg och en stor skillnad, vilket det var också. Men jag tror det var väldigt många bitar som blev så mycket större som jag kanske inte riktigt hade tänkt på egentligen. Bilmässigt så var det ju en annan bil med en turbo bland annat. Och det var ju lite annat rent teknikmässigt och körmässigt som behövde egentligen ändras eller som jag behövde ta upp. Men sen själva mästerskapet och allting runt omkring och hur du jobbar inom teamet och så vidare, det var en otroligt stor skillnad. Och sen bara den lilla delen att allting är ju på engelska nu. Det var en ganska stor skillnad bara det. Berätta lite om samarbetet just med ditt team Double R Racing, baserad i racingorten Woking strax utanför London. Hur har det varit att jobba med ett team som har varit på en hög internationell nivå i många år och vunnit lopp som världsfinalen för Formel 3 i Macau och så vidare? Hur har samarbetet med dem fungerat? Det har fungerat jättebra skulle jag vilja säga. Det fungerade egentligen från dag ett och vi har ju lärt känna varandra under säsongen bättre och bättre. Men jag tror vi klickade egentligen alla i teamet ganska bra, och jag tror vi har haft en ganska skarp utvecklingskurva också. Det är alltid så att du måste liksom börja hitta din plats i teamet och lära känna din ingenjör och dina mekaniker och så vidare, och de måste lära känna dig. Men jag tror vi har fått ett jäkligt bra samarbete och vi har ju visat oss väldigt snabba och så vidare. Så det är otroligt bra team och stort tack till all support som de har gett mig under året, så hoppas jag kunna ge bra resultat tillbaka till dem. Men kan du berätta lite mer om de faktiska skillnaderna mellan hur man jobbar under en säsong i Formula STCC Nordic till exempel kontra nu brittiska Formel 4 med Double R? Har du överhuvudtaget en ingenjör i Sverige, och på vilket sätt skiljer sig i så fall arbetet med den ingenjören mot hur ni jobbar i England? Ja, men ta bara en sån grej som här hemma i Sverige så gjorde vi egentligen fortfarande som ett familjeteam. Min ingenjör var min bonuspappas brorsa.
som egentligen aldrig hade varit en ingenjör åt någon annan. Så jag menar, min första upplevelse var ju med en ingenjör som aldrig hade varit ingenjör tidigare. Så det, och jag menar, vi gjorde det ju på en jättebra nivå. Jag menar, vi var ju väldigt professionella, skulle jag ändå vilja säga. Men sen då när man kom då till England, så då var det ju personer som hade det här som jobb och var racingingenjörer, och det vart ju en liten annan nivå, definitivt, och hur man pratade och feedbacken och hela den biten, och sen även hur hela teamet jobbade, det var på en liten annan nivå, det är bara att vara ärlig. Ja, nu är som sagt 2/3 av säsongen avverkade och det återstår i nuläget 3 deltävlingar, 9 race. Vad hoppas du kunna ta ut av avslutningen av säsongen? Nu är det bara att försöka vinna lopp för lopp, eller har du en fastställd målsättning vad gäller slutresultat i tabellen? Nej, alltså, jag går egentligen in till varje race helg och försöker vinna alla race. Det är så. Vi går inte in för att vara 2, 3 eller 4. Det är inte så vi jobbar, i alla fall inte jag. Så vi kommer egentligen bara gå in och försöka varje helg och försöka ta så många vinster och så många poäng som möjligt, skulle jag vilja säga. Efter nu senaste race på Knockhill så har vi ett lite tufft läge i mästerskapet, och jag tror viktigt att försöka plocka så mycket poäng som möjligt på de framförvarande, så kan vi nog sluta på en ganska bra position i mästerskapet ändå.